bara inse att vi bara snackar om jag har min egna skitstil. Livet går isär, det går i tusen bitar, fattar inte allt, jag måste bara skriva. Sitter än idag och tänker på det här, fattar inte alls, varför blir det så här? Varför blir vi drabbade av just det här? Vi är fan sanna, det blir så här. Livet har siffror, livet har svar, men vet inte alls om det blir så bra. Vi har våran instinkt, det är ju fan bra. Fattar inte alls, men det blir lika bra. Varför hatar alla oss, vad har vi gjort det? Vi går upp och ner, det blir mycket mer. Ingen ser vad som händer med oss. Vi blir drabbade av staten och orkar inte slåss, yeah. Vad händer med världen? Den bara försvinner. Vi försöker att hjälpa, men det blir mycket mer. Vad händer med världen? Den bara försvinner. Vi försöker att hjälpa, men det blir mycket mer. Försöker att hjälpa, men det blir mycket mer.